Ett. Två. Kör. De är iväg i galopp för tre Pysola. Vi har invändigt med nummer ett Klacksaga. Vi har snabbt utifrån kommer nummer sju Åsgnå och pressar så pass att han får ta över ledningen in i svängen. Vi har då nyledare sju Åsgnå före nummer ett Klacksaga. Längre ner galopperar också nummer fem Godvilja Viking. Som tredje har vi med nummer åtta Rote Tindra. Där finns också i ett andra spår nummer fyra Solstjärna AC som dock galopperar. Invändigt finns Vilgot Frey med sex Piripiri C utvändigt. Där finns också elva Faxolle. Men där framme upp till halvarvet har sju Åsgnå. Diskvalificerad nummer fyra Solstjärna AC Ingvar Nyberg. 500 meter, 29,3. Det är nummer sju Åsgnå som leder. I ryggen finns ett Klacksaga. Där har vi åtta Rote Tindra. Lite längre ner hittar vi och nio Vilgot Frey med elva Faxolle på utsidan. Där har vi sex Piripiri C, Solstjärna AC, Pysola och Godvilja Viking. Det är gänget som nu har strax 800 meter hem. Drar på där framme, gör sju Åsgnå, Malin Wiklund. Hanna sitter i rygg med ett Klacksaga. Galopp för Piripiri C som tredje. Finns Rote Tindra fram i andra spår. Faxolle, Vilgot Frey vill också vara med. När vi nu strax kommer upp till passering 1000 meter. Åsgnå kommer strax dit till varvning. Han har avverkat varvet där på tiden 1.28,6. Fram i spåren då, Vilgot Frey ännu längre ut, Faxolle i rygg på ledaren, Klacksaga, vi har tredje invändigt, Rote Tindra. När vi nu går in i slutsvängen så har vi främst Åsgnå och Klacksaga. Första häst i andra spår, Vilgot Frey, Faxolle i tredje. Letar och luckar, gör åtta, Rote Tindra, det är de som är där framme, ansluter där bakom vad Pysola har gjort. När vi nu är i mitten av slutsvängen, Malin Wiklund sitter på leken så här långt med nummer sju Åsgnå, utvändigt Vilgot Frey. I ryggen letar Klacksaga efter fritt spelutrymme. Vi har också Faxol i andra paret utvändigt när 200 meter återstår. Åsgnå, Vilgot Frey på utsidan. Åsgnå leder. Vilgot Frey nu med 100 meter kvar har kopplat ett litet grepp. Luckan kommer för Klacksaga. Vilgot Frey har kommandot nu med 50 meter till mål. Klacksaga utmanar lite grann. Kommer inte förbi. Vi har Thomas Pettersson, 9. Vilgot Frey för 1 och 7. Ja, det blev en dubbel till stallklacken, Joakim Reiser med fruga då. Och du körde Vilgot Frey. Har förkänsla, hade du förkänsla förloppet? Ja, jag har kört han lite tidigare i regin och körde han sist för Jessica och Jocke också. Ja, han springer i sin egen lilla värld lite grann, men den meterna han funderar på att springa framåt, då gör han det ganska bra. Ja, och avgjorde säkert? Ja, det gjorde han. Nöjd med treårsmatch som gick 14. Ja, jättenöjd och tycker hon blir bättre och bättre här hela tiden. Och, ja, det finns ganska mycket att göra på henne och börja få lite fart i benen. Så att vi är jättenöjda med henne. Stort grattis. Tack.